klappa i dem som att de är... Det står ju inte vad de är. Jo, ena är veteran. Ja. Är vi tagit med boost? Kommer in, Lek! Ja, hej, små. Jaha. Vi. Ja. Hallå. Jaha. Jag släpper. Fuck! Kevin! Ja. Har du? Nej, men jag visste inte att jag var ända inne i målet. Fuck! Kan han trycka? Oj, man vinner då på bollen också. Ja! Ja, det är... Nej! Yes! Jo, jag pratade. Jag stack dick! Jag missade! Jag blev supigt. Kom om mitten, I think. Nej, han tar mig på vägen. Jag har en. Oh, shit! Jag har... Nej! Jag kom mitt! Ah. Nej! Så kikar jag jävlar. Nej! Du kan... Oh. Jaha! Kevin! Ah. Nej! Oh shit! Exakt. If you want some, I give to you. Nej, vad fuck? Du har. Fuck, jag missade. Jag tänkte springa. Jag är uppe ner. Typ. Rätt. Jag ser mitten. Ja. Jag har inte berättat för att han skulle göra. Jag blev lite... Jag vill göra mål själv, så jag blev lite hyped. Kommer mitten nu? Ja. Ja. Nej! Sök! Ja. Du klarar att suck fucking dick! Jo! Yes! Oh shit. Jag kunde inte säga i slutet. Jag tror att igen. Fucking gigs!
fuck your mom! Jävla bögjävlarna. Oj! Det funkar inte! Jävla fint bög. Min boost. Bögjävel. Ja! Ja! Suck a dick, what you! If you want some, I go to ya! Det är så kallt. Nej. Men vad är det? Jag kan inte göra sånt. Hallå? Ja. Oh, jag missar. Bra, Isak! Nej! Yes! Åh, jag tror att du tog den här, annars hade jag kanske missat. Vi kan göra detta! I can do this! Nej! Det är inte bra när jag missar, för då blir jag sur. Och det är lika med... Jaha! Dåligt. In i mitten, Isak! Jävlar! Panik! In! Nej, jag kan inte göra något. Det... Jaha! Var är du? Ja. Har du den? Jag ska försöka. Kom i mitten! Där! Det var bra, du fick en touch på den. Nej, Isa! Nej! Yes! Fuck! Jag slår på detta, men... Oh, it's worth a shot, but... Then you get the ball. In i mitten, Isa! Ja! Nu! Ja! Shit! We won! We won! If you want some, I'll give it to you, fucking... Gays! Amazing! Jävla stil! Jag då! Men att du match också. Det var så jävla stabilt. Ja, vi är tillbaka i nästa match. Jag har aldrig kört med den här arenan, eller jag har. Oj! Så jävla stabil! Jag har. Ha, Riks, varskudan. Ja. Och sen kommer den där i timmar igen, fan! Ja, den är bara speciell för den. Lita som fan. Ja. Nej, jag är inte med där. Varför? Åh. Ja, men jävla barnjävel. Nej. Oj, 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 vilken redning alltså. Stå jävla. Jag hatar denna banan. Vi leder i sig också. Jag vet. Och springa som mamma på pizzan. Den är lugn, den är lugn. Jag mål! Jag kan inte få upp det, jag hade ingen boost! Jag sköt den nästan rakt på han så han kunde reda den igen. Kolla här.
skulle jag prata riktigt. Kolla. Ja, men trippel. Jaha. Nej! Sykuk, fitta! Jaha, jaha. Ja då! Är det enkelt eller? Jobbas jag med hål. Hattrick! Hattrick! Men du... Det var slira runt. Jag gjorde det ju. Det var slira runt. Jaha. Han vill trada. Ska man trada med han kanske? Skjut ett tag! Skjut! Jag har ingen boost när jag springer här nu. Ja. Visst, ska vi trada lite? Inte nu! Nej, efter! Åh! Oh. Ja, vi fortsätter som här i tack. Alltså inte att släppa in mål utan att göra mål. Jag tycker väl. Släpp! Oh, nej, Issa! Jag puttar bort dem båda. Don't be in my fucking way, I will fucking kill your ass, bitch. Akta! Mål. Nej, fuck. Hota dem att de inte kommer att traina om de vinner. Släpp. Nej, jag träffade. Hem. Boost. Ja, jag har. Oj, Isak. Vad ytligt. Vad ytligt. Ja. Titta nu, titta nu, titta nu. Åh, åh, åh. Du, du, du. Jag har. Men Isak. Jag tog en jävla något, för jag trodde inte du skulle komma. Jag trodde du tog för någonting för att jag stod på en bakom. Den har jag. Ja, no. Jag hör honom för sent, tyvärr. Ja! Okej. Okay. Bra. Hade du nuddat den där, hade vi varit. Isak! Jag dog! Fucking suck fucking get you guys! If you want to, I give it to you! Yeah. Kolla! Kolla så fint, man puttar iväg här först innan han skjuter. Jävla fint. Han har lagt till med sin vänlista, så han tradar. Vem är tradaren? Han som inte är Ricks. Det står RL Trader och Rocket League Trader i hans namn. Nej! Oh, jag trodde du hade den. Isak kan jag nästa självmål. Jag mål! Så kul jävla! Va? Han rädda! Jag har inte! Akta! Oj! Han försöker styla den också. Va? Han försökte styla den. Jaha. Ja då! Gärna stabil. Är det enkelt eller? If you want some, I give it to you. Men Isak, det kan han ta upp så att om han vill ha något som du kan trada, så ger det till han. Ja då! Enkel mat! Ja, sorry. Men vi... vi är tillbaka. Isak vill ha nyss mål. Det blev inget direkt i traden. De livat slut. Ja,
Det var rätt 7 sekunder på matchen så det lut. Jag pratar med dem. Ja. If you want to, I give it to you, bitch! Nej, vad gör du med en vitt? Nej, det var inte ni. Vi är inte blå. Så ja! Jag gör mål, Lisa. Jag flygade så här. Va? Jag gör mål, det är det. If you! Fuck you too. If you guys want to, I will fucking kill you! I will come at me! I will come at you. Jag jävlar, de är. Jag har. Okej. Nej, bögfitta! Nej. Ja då. Psykik. Men ja! Jag vill ha boost. Kom. LOL. Shut the fuck up. You're supposed to be my team. Nej. Nej. Vad är Isak? Jag redde oss. Ja. Men ta inte hit. Isak är hit fast ni gick inte bakom. Nej. Oj, kolla. Nej, Isak. Oh, nu skojar jag med mitt fucking liv. Alltså. Det är en bög här i jorden! Åh! Oh. Shut the fuck up! You don't get to fucking write it in me! Den här du var då? Nej, med min! Isak! Inåt. Jag har ingen boost. Jag har 2 boost nu. Nu har jag boost. Men jag vill! Oj, kolla passen. Något prankad. I suck at this. Oj, kolla, jag nuddar den. Du fick inte ens aerial hit. Det var min första hold. Fack, jag trodde du hade den. Jag har... Nej. Åh, oh, jag missar. Åh, oh, vad nära! Hoppa inte. Det är som att man ligger på pizza. Det händer ju ibland att man missar. Men det är inte så fucking stort! Nej! Jag håller på fortfarande på att lära mig det. Kolla mig nu, Jag bara tar det lite. Jag har. Oj. Edwin. Inne! Ja. Nej, det var något alltså. Han har boost nu. Han är typ bara, nej. Ja, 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 man! What the say? What do you mean, Wolves? Shut the fuck up, you don't get to write this in your fucking this fucking game. Det var jag som skrev det. Nej, han skrev Wolves innan. Ja. Åh, oh, han kom där, fan. Ibland gör jag också så när jag kör solo. Då gör jag så också. Råkar jag så. Fast att ibland säger man inte att de ska komma. Nej! Nej, nej, nej. Oj, what the say. Out of nowhere. Oh. Nice!
jävla Ola. Shut the fuck up. You don't get to fucking say what I say. Om du tar min bok. Vem skickar spela? Jag missade nästan bollen. Kolla, jag tror att den skulle studsa, så jag bara ding. Jävlar. Helvete, visst har jag fått range. Sen hade jag antagligen hotat att jag slår dig eftersom jag förlorat. Nej! Jag måste ha boost, du. Du. Jag med, håll, akta rygg! Jag dör! Sit fucking down! If you want something, I'll give it to you. Come at me! Okej, Isak, du kör framme. Var iväg med bollen, va? Jaha! Ta inte min boost! Jag missar! Jaha! Skjut! Aj! Jag då! Vatten! Jag vill göra mål! Jag vill göra mål! Ner på marken! GG, is! Too fucking easy! You suck! That motherfucker! Oh! You calling me bitch? You calling us bitches? Oh, if you want some, I'll give it to you! Ja. Jag hade inte sagt tidigare. Men vi vänta! Va? Ja. Isak, ta den! Nej, du suger fucking... Jag suger kuk! Men det är nog så... Gör det ont! Det... Oj! Fan, jag låter dem göra någonting. Åh, oh, fuck, de tar inte dit. Men vem är det som skriver? Får du ingenting från Discord? Nej. Fan. Jag har tagit bort notifikationerna. Nej, för det är någon som spammar hela jävla tiden. Det kan vara Anders. G4 Nuclear. Ja, det är det. G4 Nuclear står. Vad skriver man? Jag bara skriver Isak. Svara. Jag har inte tid att svara. Han har skrivit. Jag spammar inte skitmycket. Jag vet inte, jag får dö! Andersson, bort vid video! Okej, bara jag vill gå. Stanna en gång till jag ska på träningen! Fuck! Han orkade inte, sa han. Den där låtmask. Jag vet, han är låt. Du har hänt liksom... Nej, jag kan. Va? Ja, du har missat. Vilken supa! Jag pajar han där bilen, om han är det. Jag ska göra något. Andersson skrev så till mig på stream att han hör oss, fast han så mycket mutar. Så fuck you, Andersson! Nautis. Men jag vill inte att han ska höra när jag dampar sen. Det är okej. Okay. Men jag vill inte ta en boost! Nej, jag missade!
något jävla roligt heller. Det är inte det. Fan! Liv och död, annars kommer jag slå. När slår du inte mig? Nej, Isak! Men det var säg! Ish. Reboost. Nej! You guys can fucking suck dick cause you suck! You fucking dick suck! What did he say? Vad sa han? Jag hörde inte. Så, shut up! Man. If you say shut up, you can fucking go suck your mom's fucking pussy! Bitch, you what? I would fucking kill your mom! I know where you fucking live! Nu måste jag kolla upp Fabio. Så. Rysa matchen igång igen typ. Fack. Jag har kolla. Oj du. Jag har. I will kill your mom! Det är min styrka. Hem. Ja, det är djupt. Ta den! Oh! Isak, ta den. In med den! Fack! Det var inget bra. Nej! Jag fick ont i halsen! Ha! Spring! Skynd dig! Brinn! Brinn skador! Bro! Det är som att få på indierna här när vissa har... Det är för då får de brännskador alltså. De är så bra så att man får brännskador. Nej! Oj! Oj! Nej! Sukai! Alltså jag måste kunna komma på träning och få ont i halsen så det är fan för jävligt. Melvin! Isak! I got this, okej? Okay? Det är tack, jag psykar. Vi sänder upp det där i talet. Oj! Jag har ingen boost, men in i mitten. Jag ska ha den boosten, min bögjävel. Jaha! In i mitten! Boost! Ja. Oj, jag missade den. In i mitten! Oh, jag kommer i mitten! Oj! Sorry, jag var hemma. Så kommer in i mitten! Vänta. Ja. Vad bra, men... Det funkar två gånger i rad innan, men tredje gången suger. Du. Det är en bög jag hade gjort så. Du. Oj. Jag kommer att haja det här. Blir du med om så får jag dö. Exakt. It was at this moment that he knew. He fucked up. Akta bakom dig. I know where you fucking live. You know that, right? Right? I know where you fucking live, you piece of shit. You suck at this game. Men din bög, ta inte min... Ja, då! Isak, okej, vi måste vinna avsparken. Jag har, Jag båda har. Nej, jag har ingen boost. Fuck, det är kört. Tack för att du kollade på videon. Lämna en like och prenumerera på kanalen för fler såna här videor. Så hoppas jag vi ses i nästa. Tja då.